Hej, jag heter Birgitta Sacrédeus och jag är råd i Region Dalarna. Och som aktiv politiker i en region som har en åldrande befolkning så kändes det naturligt för mig att göra en rapport om active and healthy aging. Alltså ett aktivt och hälsosamt åldrande. För det är någonting som vi i Europa har ett bekymmer med, hur vi ska klara den puckel som finns bland de äldre. Och för detta så behöver vi två saker. Vi behöver förebyggande arbete så man inte blir sjuk eller att man faller. Till exempel vet vi att fallolyckor ofta leder till sjukhusvistelse och så. Det andra som vi sätter vår stora förhoppning till, det är den nya tekniken. I vår region Dalarna så har vi jobbat med boende. Att man ska ha ett boende som gör att man har lätt att leva, inga trösklar, stora badrum. Och också att man har de här kamerorna i boende för de äldre som gör att till exempel då när du trillar att det kommer personal direkt för de har upptäckt att du har trillat. Och också att det inte behöver komma in de här personalen många gånger utan du kan vara trygg i din miljö.